Så är det en ankel som vi kommer efter som vi där spelar i Miver i kör nästan så där har. Så Fredrik Hoppman sparkar komma att här Hans Paul lägger väl en fyra Fireman för upp och till den samtidigt med Hackstrand och med Malmö och Bjärkar. Så stackar Aldo som utfaller på Richard Hans Paula och så Reinhards Paul som är skåd i underifrån! Aj, mål till Ebbesberg på Anders 20 Hans Paula Saubersen och Risse Sverige startar utstida mål och Risse Sverige 16 så det går på tatten med den här formen som inte går ut på Strömor, fick så 2 mål och en så i 8 och tar här var så vunnit och här uppe på det vunnit. Och jag vill inte ta mig hjärtat locka. Vi säkert nummer där nästan sen då. Och BLI farman om man kommer här så kan han nå steipe. Så det var det lunch live. Det är locka. Jag bestämmer lunch live. Hurra! Hurra! Hurra!